Göran Hägglund har varit ute på stan med Nyhetsmorgons reporter och då berättade han bland annat om sin otippade musiksmak. Jag har hittat några skivor här. Vi ska se vad du tycker om de här. Det är inget för dig, va? Jo, det honom lyssnar jag ganska mycket på. Hans senaste skivor tycker jag är fantastiskt bra. Han står för verkligen över tid. Har du sett honom live? Ska bli på fredag. Då uppträder han på en konsert i Jönköping och då kommer jag sitta på en av de första raderna. Han har gjort några av rockhistoriens absolut bästa låtar. Man hade det på känn. Man hade det på känn. Hägglund. Förra veckan så vann i rött parti och i veckan så har de sett till att ännu fler glasbitar hittats i